Hallå, nu är det november och det här är inte den typiska tiden då man vill plantera jordgubbar, men nu hände det sig att jag hittade väldigt förmånligt jordgubbsplantor och nu är det ju fortfarande plusgrader, solen skiner, det är underbart. Så därför tänkte jag att jag förbereder en bädd för jordgubbarna färdigt till nästa år. Så då har man en mindre sak på våren, även om det är härligt på våren att börja på, men det är också härligt att kunna göra det i november, sällsynt. Så nu har jag fräst jorden med en jordfräs. Jag ska visa. Så här är en fin jordfräs som är ungefär lika gammal som jag, tror jag. Men det fungerar ju, det gör ju jag också. Och så har jag fräst jorden här. Man ser ju, jag har inte så jättemånga jordgubbsplantor så att det räcker med en rad om jag kan förbereda en rad. Och orsaken till att jag har fräst jorden är att här är ju en hel massa gräs. Så först slog jag det så kort som möjligt och så har jag fräst den. Alltså gått med den här flera varv då. Det är ju lite vått och lerigt nu så det är ganska klibbigt. Men orsaken till att jag har gjort det här är att jag vill kunna kratta till en bänk. Och sen vill jag ha lite halm på bänken. Och så har jag beställt jordgubbsplast. Jordgubbsplasten har jag inte fått än. Så den kommer jag att få kanske först om någon vecka. Så jag kommer inte kunna plantera jordgubbarna idag. Och vi får se om jag hinner det innan snön kommer. Det har utlovats lite snö nästa vecka. Men det är nästa vecka och det hinner ändra. Jag kan visa mina jordgubbsplantor. Här är också faktiskt mina fina sparrisplantor som jag har sått från frö. I vinter blir det 2 år sedan så att jag gjorde en frösådd år 24 på vårvintern och sådde sparris, planterade ut dem förra året. Eller nej, förra året. Och nu ser de så här stora och fina ut. Sparris behöver få växa några år innan man kan skörda, men jag är riktigt glad åt dessa mina små plantor här. Här har jag också lite jordgubbar tillsammans med sparris. De lär ska trivas bra ihop. Men det är inte de jordgubbarna jag ska ha en ny bänk åt, utan det är dessa polka jordgubbar som jag fyndade för en 10-pack för 2 euro. Så det är ju fantastiskt. Då jag var ju tvungen att köpa dem. Det förstår ni, att jag var tvungen att köpa dem. Så ifall jag inte hinner få ner dem i marken innan det blir för kallt, så då får de stanna här. Bara täckta med lite halm. Så där som de var. Och hinner jag få ner dem så hinner jag få ner dem. Men nu ska jag jobba på med bänken. Sådär, nu tänker jag också slänga dit all gräs som jag slog innan. Och det är ju för att dött gräs är organiskt material och det vill vi ha. Det här är väldigt lerig jord som vi har här. Och fördelen med lerig jord är ju att det håller fukten väldigt bra. Så det torkar inte ut speciellt lätt. Men det kan bli väldigt tung jord. Så att organiskt material, det vill vi ha. Och därför slänger jag dit gräset. Och dessutom halm.
Så, nu har jag alltså försökt forma en liten bädd här. Det syns ju inte jättebra, men det syns lite. Och sen har jag slängt på allt gräs här. Och det här kan jag göra därför att jag kommer att använda jordgubbsväv. Och den kommer att kväva ut ogräs. Och det här gräset kommer att förmultna ganska snabbt under våren. Och eftersom det är lite upphöjt så här, så kommer marken att bli uppvärmd lite snabbare på våren. Också på grund av den mörka plasten som kommer på här. Och då kommer alla fina dagmaskar att jobba på här under. Så det här gräset fyller den funktionen, och sen också halmen som jag kommer att lägga på här. Och allt sånt här organiskt material, det är ju inte enbart för sån här lerjord. Kolla, där är ju alldeles blött. Sånt här klibbigt. Men det är inte bara för lerjord om man vill använda organiskt material. Det fungerar ju jättebra också om man har sandjord eller så. Jord som inte håller fukten bra och jord som liksom släpper all näring igenom på en gång. Så också där är det bra med organiskt material. Så det är alltid bra med organiskt material. Och det är ju därför man gärna i sån här både permakultur och så här regenerativ odling gärna vill använda täckväxtlighet, att man inte låter marken stå tom och bara så här, så att man inte har sån här lera någonstans, utan man har alltid täckt marken. Då mår marken bättre, maskarna och mikroberna mår fint. Och nu ska vi se om vi kan öppna en av de här balarna. Så tjock plast. Sådär ja, då har vi en bal att börja jobba med. Och den här har ju blivit blöt som man kan se, så den fick vi förmånligt eftersom den inte duger till så mycket annat. Men till att täcka en sån här bänk duger den alldeles utmärkt. Så, jag har rivit loss en del och nu är det bara att bära den dit den ska. Så där. Nu är jag nöjd alltså. Om man är så där pedant och vill få raka linjer, då kan man ju sätta en stolpe där, en stolpe här och dra ett band mellan. Då får man ju raka linjer. Men det orkar jag inte hålla på med. Så jag kör så här ögonmått. Och tanken här är att jag ska få rum för liksom en dubbelrad med jordgubbar som kommer att vara så här zigzag mönster, så att det blir 2 rader, men de är inte mitt emot varann utan de är så här lite mellan varann, och då hoppas jag att de ska må bra så och ha lite mer utrymme att få växa.
En till fördel med att ha en sån här upphöjd bänk är ju att eftersom det här är väldigt tung jord och väldigt våt jord för det mesta, så kommer ju vattnet att rinna ner och det blir inte för blött för jordgubbarna, vilket annars skulle vara risk här, eftersom jordgubbar vill inte stå riktigt blött. De behöver ju ha vatten, speciellt när de blommar. Jordgubbar ska få vatten när de blommar, då blir det stora jordgubbar, men de vill inte simma. Så jag ska tro att det här blir riktigt bra. Planen är att få en bänk till här bredvid, men så många plantor har jag inte nu att det skulle vara bråttom med det, så att det är ju trots allt november. Så jag orkar inte laga en till bänk nu, utan det får vänta till våren. Jag kommer att få jordgubbsplast tillräckligt mycket för att göra flera bänkar, men jag vill också täcka in många av de bänkar vi har odlat på det här året, därför att vi har väldigt mycket ogräs. Och det enklaste sättet att bli av med ogräs är att kväva det med plast. Så ja, förstås, för vi vill inte använda gifter. Så det ska vi göra. Vi ska göra det enklare för oss själva och köra lite plast, mer plast ett tag här. Sen när gräset inte växer så mycket längre, alltså när man har hållit på några år och jobbat med ett ställe, så då växer det inte lika mycket ogräs längre. Men just nu, eftersom det här har varit en höåker, så har vi mycket gräs. Här ser man också jordfräsen. Det är ju en hel massa gräs som jag är tvungen att försöka putsa bort ur rotorbladen här innan den ska ställas undan igen. Om inte nu, vi får se. Kanske vi orkar köra här bredvid ännu. Men ja, det blir mycket att putsa här. Men så är det. Det är ändå lättare än att inte ha en jordfräs. Det är ingen zucchini som växer här nu längre, men mangold mår ju bra som helst. Så fin. Den är ju inte en favorit i alla hushåll, men jag älskar att den är så färggrann och så härdig. Det får man säga. Ja, saftig. Saftig är den också. Här fyndar man ju salvia ännu också. Borde jag plocka in lite. Fänkål. Det är ju så gott. Hinner man inte få knölen så kan man alltid äta bladen. Och bladskaften, alltså, så gott. Kanske jag borde gå in och laga mat. Det verkar som att jag är hungrig. Vad gott. Plocka in lite salvia faktiskt. Det blir gott. Torka den. Jag har nog aldrig i mitt liv haft så här mycket grönsaker att plocka ännu i november. Tack och lov. Så underbart. Vilken glädje. Vilken glädje. Alltså, nu är jag som nöjd liksom. Så nöjd. Så nöjd.